Hej och välkomna till Att döda en femma. Sebastian Widman heter jag. Nu gör vi det igen. Nu ska vi slå ihjäl de kanske närmsta cirka 5 minuterna med... Vi ska bara nörda ner oss i YouTube-klipp. Och varje avsnitt så listar jag de 3 bästa klippen inom ett specifikt ämne. Kan vara vilket som helst. Idag kör vi på det här. Topp 3 djurklipp alltså. Det finns en hel del djurklipp på nätet, tro mig. Men det vi ska se nu, då kommer vi få se en hund som är lite trött, han är lite sliten, han kanske har jagat katter hela dagen, vad vet jag, men han behöver softa lite framför TV:n. Otroligt skönt klipp tycker jag. Man sitter bara och väntar på att hunden ska fråga husse om man kan gå och hämta en bärs åt den i kylen. Hunden kollar också på Family Guy, vilket gör hunden jättecool. Bästa delen i klippet, det är lätt när hunden ger han den här blicken på slutet. Den här, vad fan glor du på blicken? På andra plats på listan över de 3 bästa djurklippen, där hittar vi en get som är usel på att vara en get. Ursäkta, men jag tror din get är lite trasig. Den låter lite konstigt. Påminner mig dock om yngsta Hanson-brorsan, ni vet. Väldigt mycket. Ah, ja. Innan vi kollar in vår första platstagare på listan så ska vi ut på ett litet sidospår. Vi ska kolla in en YouTube-klassiker. En klassiker som sätts av miljoner människor över hela världen. Liksom hjälpt till att bygga upp YouTube och se till att klipp är så populära som de är idag. Klippet vi ska se nu, det är säkert jättemånga av er som redan sett det här klippet, men det är en klassiker. Kanske den mest klassiska av alla skulle jag vilja påstå. En milstolpe inom internetvideos. Och det här klippet lärde oss att man ska vara lite försiktig när man filmar sig själv, även om man tror att ingen annan ska kolla. Vi kommer få se en ung amerikansk filmstudent som filmar sig själv när han är i sin egen lilla värld i en galax långt, långt borta. Då har vi kommit fram till plats nummer 1 på listan och jag måste säga att jag gillar det här klippet väldigt mycket. Mest för att jag äntligen hittat en bra anledning till att äga en katt. Strike! Vilket geni! Jag älskar det här klippet och jag hoppas att det kan bli en obeskrivlig framtid. Nu har vi gjort det igen, hörni. Vi har tillsammans dödat cirka 5 minuter, men både du och jag vet att det kommer komma fler femmer som måste dödas. Så håll koll efter nästa avsnitt inne på min blogg. Så jag förstås, lyssna på mig varje dag. 6:00 på Rix FM. Ha det bäst nu! Hej då! En klassiker som liksom hjälpt till att bygga... Jag tror din get är lite trasig. Den låter lite konstig. Påminner mig och då... Kuk. Nu tar den från början. Hey, this is crazy. Nej. I just met you. And this is crazy. But here's my number. Jag tar den från början. Okay.